Under torsdagen skulle Ulf Kristersson och Stefan Löfven träffa talmannen Andreas Norlén. Båda statsministerkandidaterna har under julledigheten gett sina inofficiella rapporteringar till talmannen. Men nu är det dags att ge sina formella återrapporteringar angående regeringsbildningen. De två statsministerkandidaterna ska redovisa för resultatet av arbetet med att hitta ett möjligt regeringsalternativ. Den 14 januari ska talmannen efter ytterligare en talmansrunda lägga fram sitt förslag till statsminister. Det avgörande är vilken sida som får stöd av Annie Lööf och Jan Björklund säger Expressens statsvetare Jenny Madestam. Ja, det är helt enkelt vad Centern och Liberalerna bestämmer sig för i helgen på lördag respektive söndag, deras parti respektive förtroenderåd. För det är där det avgörs, helt enkelt. Vilket parti eller vem, vem av kandidaterna som de här två partierna kommer stödja. Det är det som avgör vem, vem Norrlen lägger fram på måndag. Nästa statsministeromröstning som är den tredje totalt är planerad till nästa onsdag den 16 januari. Får Sverige ingen ny statsminister då kommer ytterligare en omröstning att hållas. Ett eventuellt extraval kan ske senast den 21 april.